Det finns en tillväxt, det är det viktigaste. Det finns en boendemiljö som är fantastiskt bra. Jag tror inte man känner till det, hur bra den är om man jämför med storstäderna. Det finns bra kompetenser och det är mer värde långsiktigt för både fastighetsutvecklare och andra investerare. Jag tycker det finns ett välkomnande som är positivt. Man hjälper till, det finns inte en onödig byråkrati många gånger. Det tycker jag är positivt. Dels har vi en pågående tillväxt som i många av de här städerna faktiskt bara ökar. Man ser på bostadsproblematiken vi har i Stockholm och några större städer i söderöver. Alltså vi är ju inte ens där, vi har ju knappt satt igång att bygga här. I vårt fall så är det ju godsflöden i två riktningar. Ja, det har vi härifrån, framförallt mycket inom skogsnäringen, oavsett det är papper eller det är trävaror, så kan vi fylla våra container eller lastbilar som kommer till våra fastigheter med gods i andra riktningen. Man ser egentligen norra Sverige lite mer som de stora urbana områdena i resten av Sverige. Det är inte lika stor skillnad längre med all digitalisering och med de enklare kommunikationsvägarna och så vidare. Vissa investerare anger hur trevligt folket är som ett skäl till att investera och hur pålitligt det är att göra affärer här uppe. Så det har faktiskt, inte som ett skämt, det har faktiskt en betydelse på marginalen.